För mig handlar konst om liv. Det handlar om att utvecklas och få blomstra i den man är. Jag heter Karin Holmström och jag jobbar som konstnär. Jag har egentligen varit intresserad av konst i hela mitt liv. Innan jag började satsa på konsten så var jag inne på en helt annan resa. Jag har läst ekonomi och jobbat inom modebranschen tidigare, men då med ekonomi och organisation. Och jag hade heller inga kulturarbetare inom närmsta familjen eller i släkten, så jag såg inte att det ens var möjligt att kunna öppna upp dörren och satsa på att jobba med konst. Att jag vågade sen till slut ta steget och börja med konsten helt och hållet, det var ju en livskris som jag var med om då för när min pappa dog för snart 12 år sedan. Konsten var absolut en slags tröst för mig i den krisen och i sorgen. För när jag var i skapandet och när jag målade, och då fanns inga onda tankar. Det tips jag skulle vilja ge till människor som vill få fatt mer i sin kreativitet och känner att det skaver och vill liksom utforska mer, det är väl att börja.